måste leva på kaféet. Och korse Jesus och gästan ger. Jag stod i dörren där en kväll och fick se ett. Ja, jag fick se det jag inte ville se. Där sitta herrarna timtals och dricka. Det är en rök som när elden är lös. Det är för styggt för en anständig flicka. Jag både svettades och skälvde och frös. Det är en hundfröjd, ett kling, kling, ett klang, klang. Det är ett kvinnfolk som dansar på tå. Hon gör en dans som vi kallar för kankan. Med Gud förlåte med ingenting på. För den eländiga, ursliga kluten. Hon har om livet i mindre än kort. Om ni ska tro hon är utväckt i truten. Det är så så en vänder sig bort. Och varje gång som hon lyfter på skanken är det så lätt så jag känner det än. Men de bedrövliga herrarna på banken, det skrek och bravo detsamma igen. Men de bedrövliga skrek och bravo detsamma igen. För när de druckit så blir de så fria att deras urslighet aldrig kommer fram. De lägger armen om Mia och Fia. Ja, vad du mig sa jag hudhovets skam. Fia Bergman, hon smilar och smiskar. Och jag mar med som ett nähe förstås. Och gör sig vänlig och fnissar och fiskar. Nog finns det skröpliga kvinnfolk nås. Och det är en där som särskilt fias. Men håller tyst snusfabrikör. Ja, har ni hört, men du milde Jeremias, där står han själv i fru Anderssons kör. Ja, har ni hört, men du milde Jeremias, där står han själv i fru.